Veckans tema är syskon. Vad bestämmer vem man blir i vuxen ålder beroende på hur man är född, vad man hade för syskon, hur man löste konflikter, hur föräldrarna inte minst hanterade sin kärlek mellan till barnen. Ni kan ställa frågor. Vi förlänger vår sändning efter den här sändningen på webben, och det kommer att finnas möjligheter att ställa alla möjliga frågor. Så se till att ni mejlar in frågor. Dessutom så har det kommit många synpunkter om det ämne vi ska prata om nu, nämligen generation ego. De som framförallt går i skolan idag, och ställ era frågor där också så ska vi besvara dem på webbsändningen. Det är nämligen så att igår så kom det en ny så kallad PISA-undersökning som är ett mått för att titta och jämföra på ungdomar, skolungdomar mellan olika länder. Och förra gången så visade skrämmande resultat när det gäller svenska 15-åringars kunskaper i matematik, läsförståelse och naturvetenskap. Och det hade försämrats ordentligt där Sverige en gång i tiden låg i topp. Nu kom det en ny PISA-undersökning som visade att Sverige hade åkt ner igen. Den här gången handlade det om digital problemlösning. Och kanske hade man trott att det var någonting som svenska ungdomar var bra på. Jag har bjudit in Anna Udovic som har skrivit Generation Ego. Du får kanske själv definiera, vad är det för generation du beskriver? Ja, det är väl den generationen som är född från mitten av 80-talet och fram och hela 90-talet kan man säga. De är 30 år de äldsta ungefär och 15 de yngsta. Precis. Mm. Och det är ju, så det handlar om dem på gymnasiet ganska mycket och de som går på högskolan också eller har börjat jobba då. När du beskriver den här generationen så är den väldigt inriktad, inte alls på samarbete som man skulle kunna tro när man har växt upp på dagis, utan det är individualister, det är narcissister och det är mycket inriktat på egot, på en själv. Alltså odla sitt varumärke, Jag AB. Jag AB, för de ska bli entreprenörer också allihopa. Ja, det ligger ju till och med i läroplanen nu att man ska vara det entreprenöriella lärandet. Det är en svidande kritik av skolan när man läser din bok. Ja, eller i alla fall av nedskärningarna i skolan. För att jag tycker att lärarna gör ju ändå sitt bästa inom de ramar de har, men jag vet inte riktigt hur deras ramar ser ut. Alltså det känns som att väldigt mycket av skolan eller tiden i skolan spenderar de på administration och inte på undervisning. Mm. Och varför gör man det? Jo, för att man måste hela tiden bevisa då för folk utanför skolan, föräldrar och politiker, att det går åt rätt håll. Men du säger bland annat att betygen blir allt högre, men kunskapen blir sämre. Mm. Vad menar du med det? Det kallas betygsinflation, och det betyder helt enkelt att ska man promota sin skola så gäller det att det ser ut som att de elever som går där får bra betyg. Och samtidigt så har vi ju sett att kunskaperna faktiskt har minskat, men lärare har egentligen de kan inte sätta adekvata betyg därför att då får de färre elever i skolan. Mm. Så det hela är som systemet, en ond cirkel, att man kan göra reklam för sin skola och då får man elever som i sin tur genererar pengar, för varje elev är värd en summa pengar, skolpeng. Mm. Och har man då ett fint resultat så är det många som söker sig dit. Mm. Precis. Men det här är, du beskriver också de här, att i varje klass finns 5 narcissister. Ja, eller ja, om man skulle liksom göra en grov uppskattning så... Det är inte, alltså narcissism är ju liksom en diagnos, den patologiska narcissisten. Mm. För att vi är egentligen alla narcissister, det är det som är självkänslan överhuvudtaget. Ska du beskriva vad en narcissist är då i den bemärkelsen? Ja, men alltså det är ju att tycka om sig själv helt enkelt. Mm. Är ju eller älska sig själv mest kanske. Ja, och sen finns det en sjuklig narcissist, alltså den som... där det har övergått till någonting destruktivt och negativt. Mm. Och då, de psykologer som jag pratar med beskriver det som att det är en person som har på sig en alldeles för stor kostym som inte alls passar med den man är inuti. Att man hela tiden försöker hålla sig borta från verkligheten, hur det verkligen ser ut, och istället skina och vara större och bättre. Hur ser de ut i klassrummet då? Nej, men det som händer, jag skulle inte säga att det finns så många narcissister i klassrummet som är sjukliga narcissister, men däremot finns det väldigt mycket narcissistiskt försvar. Man använder sig av delar av narcissismen. Och
en sak som hela tiden händer i klassrummet och förstör lektioner, det är att elever, i alla fall enligt de lärare jag pratar med, elever hela tiden frågar sig what's in it for me, med liksom varenda litet läromoment. Jag ska ju bli läkare. Varför ska jag läsa matte? Varför ska jag kunna religion? What's in it for me? Och då sen i och för sig, ja. De tar väldigt mycket utrymme, skriver, och plats i en klass, till exempel de barn som beter sig så. Ja, de gör ju det därför att det går inte hela tiden att hålla på att svara på enskilda personers frågor. Vi kan inte ha en lärare per elev, för då skulle hela den vuxna befolkningen behöva vara lärare. Utan nu är det så att man måste ha undervisning i grupp. Och om var och en är intresserad av vad får jag ut av det här, jag ska bli det här, och hela tiden ganska stressat fixera på sitt personliga mål i livet, då försvinner det här lugnet som man behöver och liksom acceptansen för att ni kanske inte ens vet vad ni ska använda det här till, men det är kunskap och det är en gåva, varsågod. Och det är allmänbildning som man har nytta av i livet, även om man inte kanske kan använda det precis i det yrket. Och vem vet om man blir läkare sen? Nej. Man kanske vill bli något annat, då hade man väldigt mycket nytta av matten, eventuellt. Men du, den här liksom nyfikenheten på att skaffa sig bildning och allmän och kunskap och så, den verkar när man läser din bok helt ha försvunnit, utan målet är hela tiden fokus. Ja. Alltså det som är lite olyckligt är att vi har lärt barn att vara väldigt målfixerade och då sitter målen väldigt långt borta i framtiden. Mm. Och det är för svårt att ha så lång målriktning liksom för barn. Och det gör bara att minsta lilla felsteg på vägen gör dem förtvivlade. För de verkar ju så stressade också av att de inte vet när de kanske är 15 år vad de ska bli när de blir vuxna. Mm. Vilken utbildning, så de är stressade. Alla andra vet, men jag vet inte. Och sen så talar man ju också om att den här generationen mår ofta rätt dåligt. Mm. Söker psykologhjälp hela tiden. Och det tycker jag är väldigt deppigt att de mår så dåligt. För att även om det finns ju de som hävdar att ja, det är för att de är så curly som sitter och känner efter. Men alltså, man kommer inte till BUP för att man har känt efter, utan då är det ju ofta väldigt ordentliga psykologiska, psykisk ohälsan är stor. Och det finns många som är självmordsbenägna. Det har gått för långt. Egil Linge som vi har här varje torsdag, han menar, det tycker jag är bra att säga, det är inte de han möter hos sig som har fått för mycket kärlek. Nej. Utan han möter tvärtom de som har fått för lite. Mm, men det är ändå en oro som verkar tillhöra den här generationen inför framtiden som inte, i alla fall inte jag och de jag pratar med känner igen. Nej. När man växte upp. Nej, precis. Det tycker jag är jättetydlig skillnad. Mm. Att de är så otroligt stressade för att framtiden inte redan är fixad. Mm. Och det känner jag absolut. För jag var ju liksom 20-åring på 90-talet. Och vi hade inte alls den bilden. Man hade en bild av att man flöt omkring lite tills man till slut hittade det man ville göra. Absolut inte redan på gymnasiet, man helt säkert måste veta vad man skulle bli. Den här ego-generationen som bryr, för det låter ju som på något sätt nästan en paradox. Å ena sidan är man orolig och tittar framåt hela tiden, men sen är man också själv uppfylld av sig själv hela tiden. Ja, därför att det känns lite grann som att dagens föräldrar också delar den här oron. Mm. De kallas ju reflexiva, alltså väldigt ängsliga. Föräldrarna är ängsliga och deras ängslan sprids ju till barnen, så att säga. För att de föräldrarna, liksom även barnen när de blir större, upplever att samhället är mer otryggt idag. Och hur försäkrar man sig mot ett socialt nätverk som kanske inte fungerar? Jo, genom att vara stark i sig själv. Mm. Och därför så använder man väldigt mycket av barnfostran går ut på att man försöker ge barn stark självkänsla för att de ska kunna göra de rätta valen i det här osäkra samhället. Det blir en motsatt effekt på något sätt. Ja, och precis. För att hur man ger ett barn självkänsla är liksom otroligt. Det är inte alls lätt att beskriva hur man ska göra det, och Det är kanske inte någonting man gör, utan det är någonting som är på något sätt. Och det finns en ganska stor missuppfattning. Man får inte prata om, man får inte peppa barnen genom att säga att de är bra för det de gör, utan för att de är bra för det de är. Men jag pratade med Martin Forster som är
barnpsykolog. Han säger att det blir liksom helt missriktat då, för att om man säger till barn, du är bäst, vackrast, smartast, då bedömer man dem ju fortfarande, fast för en helt abstrakt sak som i jämförelse då när man börjar skolan visar sig stämmer inte. Alltså, vad händer då om jag är ledsen och deppig och inte lyckas? Då blir jag inte älskad, blir också konsekvensen. Precis. Men du, vad ska man göra då? Vad kommer hända, tror du? Alltså, det måste ju hända någonting med den psykiska ohälsan, tycker jag. För det ser inte bra ut. Jag menar, det är redan stort, ett av de största problemen vad gäller sjukskrivningar är ju psykisk ohälsa. Och det kommer ju bara öka då om den här generationen redan mår så dåligt och bränner ut sig liksom i 20-årsåldern. Vi kan väl göra så, vi sätter punkt här. Du är välkommen att sitta kvar, för vi ska gå över till vår webbsändning. Ställ frågor, vi kommer också ha en psykolog här om syskon och man ter sig i syskonskaran. Men även kring de här frågorna, generation, ego. Vi går alldeles strax över. Och sen imorgon har jag Moa, Måns och Felix Herngren här som ska prata om hur de växte upp.